en femme stor och skötting in. Och de håller på en sån här gång. Äkta 1800-tal. Det är Gustav den tredjes aska. Ser du här? Mm. Det är inte kvar, men det... Thank you.
Ah!
Snöbisk. Snöboll. Snöboll. Vispra. Och så ligger alla fåglar. Ja, och så är det, man har vet, stor och så med halvstukade. Och så plockar de in där. Ja, så man har rullat hela eftermiddagen och så blir det bara, ja, så blir det så. Så toppar de in stora. Stora Indonesien stoppar de in i lilla Australien. Ja, det får ju inte plats, nej. Det blir alldeles för lite. Det får inte plats, nej. Nej. Så att man får göra ett Norge istället. Då får man hitta sig omkring om man... Om man kan hitta en lägenhet. Nej. Nej. Då får man plocka ut körsbären fort. Det är väldigt skönt när livet äntligen är slut. Ja, det är väldigt bra. Att man tappar en massa... Slutliv. Ja, en massa självförtroende. Slutliven måste man komma dit. Ja, till slut är livet där och man måste komma ut ur livet. När livet knackar på,
Är döden aldrig fjärran? Fjärran är mig välkommen. Jag hyllar döden. Jag lägger döden på hyllan. Jag, inte jag låter döden bli en god vän. Jag låter döden bli... Jag låter döden tysta mun. Jag låter alltid döden tala. Fröknarna spolar av sina medhörningar. Hårs. Det är alltid så att man försöker få ner döden på ett annat hörn. Ja, men på något hörn så kommer ju alltid döden med. Ja, döden kommer alltid med så fort som man vill vara med. Men det tänker jag Man låter alltid döden få bli där han gör den till. Ja, döden är ju precis det man gör döden till. Alltså, man kan göra döden till vad som helst. Ja, så tänker jag. Ja, men... mer slunk. För det är så ofta som man... Man överdramatiserar döden, tycker jag. Ja. Väldigt ofta. Ja, döden är ju inte alls vad man tror att den är. Nej, den är ju någonting helt annat än vad folk tror att den är. Döden är egentligen livet. Ja, det är hela saken. Innerst inne är ju döden. Men döden är... Ja, det är som att gå och handla. Det är som att... Ja, det är som att... Det är som att köpa pingpongbollar. Ja, julkrubba. Ja. Eller skinka med... Och det är inte lätt. Alltså man gör en julkrubba av en skinka. Ja. Det är döden, tycker jag. Det är döden för mig. Det är en säck med skorpor. Vad är döden för dig? Ja, vad är döden för dig? Vi vill gärna att ni skickar... Min död. Och din död. Min skriv upp så att svar död. Min död. Och alla vackra flickors död. Alla flickors död är en död. Ja. Den död som jag vill ha. Ni kanske inte den döden som jag kan ge. Nej. Alla dödar jag kan ha till ge. Det är många som vill ha lite död här i livet. Ja. Det är inte så. Man får inte det med en gång. Nej, man får inte så många. Man får inte all död på en gång. Nej, man kan inte ta lite död i taget. Ja. Man kan inte få all död man är. Man måste smygdö lite grann. Ja. Man måste dö i smyg ibland. Man måste dö lite grann till frukost. Ja, det är lite till frukost. Lite grann. I sin familj. Ja, tillsammans måste man dö. Man kan erbjuda liksom två dödar till var och en. Ja. Man kan ha små... dödspaket. Tänd ett ljus för döden. Ja, ja. Höj en gaffel för döden. Vill du ha något? Slå på trumman för döden. Ja, jag kan slå på trumman för döden. Så. Nu har vi slagit ett slag för döden. Vi vill att du där hemma som tittar på det här programmet nu också ska göra som vi. Så dö en smula. Ja. Ta det som det kommer. Våga ta döden i vitögat. Skaka hand med döden. Ta tag i döden ordentligt. Säg hej till döden. Ja. Låt döden vara med i livet. Bli polare med döden. Ja. Ta en öl med döden. Ja. Sätt dig på en parkbänk med döden. Våga sätta dig på dödens parkbänk. Knulla döden. Ta med en ostmacka och kondom och gå ner till parken. Och sätt dig på parkbänken. Ja. Och invänta döden. Du får det som du aldrig har fått för dig. Vi vill bara tacka och säga... Tack döden. Tack. Du har gett oss livet tillbaka då. Du har betytt mycket för oss. Vi är så glada för det. Titta på oss. Ja. Vi har kommit precis dit vi vill. Ja. Tack vare döden. Utan döden hade vi aldrig suttit här. Nips.